Lukas med oss idag, jag. Hej! Lukas, säg hej! Tjenare! Ja, idag så visar Lukas han till sin igen. Återstart, vi ska vara på dom, till deathmatch. Vi ska spela split screen och ni ska få sitta i ägare utan koppen heter upp, jag heter ner. Utan jag väldigt snabbt, ni kommer inte höra något. Säg, perfekt. Oh yeah! Din anal, jag ska ta delta. Nu satan ska du få, nu ser jag ut ett skit av en tv. Satan med det. Helvete. Oh yeah. Din bajs. Nej, inte betta på mig. Det går nog bra nu. Ja. Vet vad buska. Läpp. Bajs. Jag såg ju det. Nej, det saknar. Kabushka! Vittu, knivar ju det! Vandalism, det strör jag kvar. Ja, alla tittare gillar denna video. Tumma upp för det där skillkillet. Det var ett skill. Jo, tumma upp för mina kills. Jag har Lukas idé att vi ska köra lite NBA 3. Och prenumerera om ni inte redan gör det för att jag är skicklig och äger ut. Jag kommer här, och helvete också. Men ni kan få gå och gilla Luxas videor också. Ja, lägger upp YouTube. Ja. Vad heter kanalen? Lukas Nyholm heter min kanal. Jag har lite Minecraft. Jag kanske ska ladda upp ett Contract Wars avsnitt idag. Och det ska bli trevligt som att den. Dropshotar här, tomma upp för mina dropshots. Men det kan... Superman! Bajs också. Men hörru, vad är det vad vi ska måste göra? Vi har ju inte några timer på det här matchen. Nej, det har vi inte. Så vi måste hålla på lite koll på tiden här. Ja. Vänta lite. Vänta, kill lite mer. Ja, på då klockan är 11:10 så kan vi... Ja. Sluta åt spela. Ja, 11:10 så kommer matchen över och... Då är matchen över. Hon ser dem som barn. Ja, och sedan så tar vi en till video en liten stund där. Jag tror det blir på terminal. Ja. Tomma upp för att jag äger på det här spelet. Han leder med 4 kills inte mer. Säg inte att han leder. Tomma upp för det! Tomma upp för min OP-shot. Ja. Men ja, no. Inte göra så. Oh yeah. Jag fick det i sikte. Ja, skills. Ja, Lukas och jag kommer att chatta i någon video sedan idag. Ja, det kommer att bli där så vi ska chatta och... Jag undrar, kan tittarna höra det? Eller hur blir det? Jag har inte den blekaste aning. Kanske. Möjligen. Om du anslutar något jävla röstinspelningsskit till Xboxen som du inte har. Ni måste komma ihåg till tumma upp. Ja, kom ihåg det. Tumma upp för mitt samtöret. Jag kanske kommer att lägga upp lite kontrakt för oss. Men kom ihåg, Lukas är mycket bättre än mig på allt sånt där. Men jag är bättre än på GTA. Ja, sen vi kan köra lite GTA sen också. Det är framtida videoklipp. Så kanske vi spelar innan jag kör lite GTA. Bara för roligheten. Du, inte du. Du måste komma ihåg, det är live-kommentarer på alla våra videoklipp. Ja. I någon snar framtid så kommer vi börja spela in på dator. Ja. Då kommer jag fixa lite redigering och sånt. Ja, förresten, det är ju lilla jul nu. Grattis för lilla jul för allihopa. Ja, vi hälsar en god lilla jul åt er alla. Och vi hälsar... Och tumma upp för lilla jul, för det är fan badass. Och så... Och så...
Så ni ska tumma upp för... Vad tänkte jag säga just? Ni har många anledningar att tumma upp våra videor. Eller... tänka. Ja, men ni har många anledningar att tumma upp, så ni ska nog fan ta tumma upp. Ja, men... Ja, det här är den vanligaste... Tumma upp för att vi har en bra video. Ja, det här tänkte jag säga. Vi kommer inte ha så många med tre videor, men det kommer bli flera. Och kommentera om ni vill att vi ska, vad heter, ha... Om ni vill att vi ska ha... Vad tänkte jag säga? Om ni vill att vi ska ha GTA-videor, Minecraft-videor, SG-Minecraft-videor och sånt. Nu så... kommer jag avbryta och säga att det är 2 minuter kvar. Okej, men då tror jag att vi slutar om ett kills. Nej, det gör vi inte alls. Okej, men då slutar vi ett kills. Nej, det gör vi inte. Jo, det här blir 5-kill. Oh yeah! Nej. Men vi säger hej då. Hej då! Hej då!